Mitt navn er altså Per Arne Krumsvik, og jeg er leder for Frelsesarmeens historiske selskap i Norge. Vi ble grunnlagt for 3 år siden. Vi hadde en Frelsesarmé historisk dag, hvor vi hørte på litt foredrag, og vi som var interessert i historien var samlet. Og så var det noen som snakket om kanskje vi skulle lage en liten interesseorganisasjon som var opptatt av dette med Frelsesarmeens historie. Vi har laget oss noen målsettinger, og det er å på en måte å være med og skape interesse for Frelsesarmeens historie, og å være en pådriver for å ta vare på vår historie. Vi gjør det da på den måten at vi i løpet av disse 3 årene har vært med å publisere 3 bøker, og vi har et tidsskrift som kommer 1 eller 2 ganger i året. Og vi har 150 medlemmer per dag, som er spredt fra Kristiansand i sør og opp til Kirkenes i nord. Så vi ser at mulighetene er mange der fremme, og håper på en måte at vi kan holde på kontakten også i tiden fremover. Det engasjementet som jeg har hatt i alle år, ifra jeg ble kalt av Gud til å bli en frelsesoffiser, og det er misjonsarbeidet. Det har vært en hele livet mitt, sammen med min mann, og det har vært flott. Men denne misjonshistorien, den er ikke slutt enda. Og hvis det er noe jeg ønsker å si her i dag, så er det at ta vare på vår historie. Ikke bare en historie vi skal ta vare på for fortiden, men det er et mandat vi kristne har fått. Dette tidsskriftet nå til jul, og der kan dere lese om historien om 25 mennesker som reiste ut i 1914. Historien om andre mennesker som er engasjerte, det inspirerer på nytt igjen. Og derfor så ønsker jeg dere lykke til her i Sverige med alt det dere måtte finne på, og alle de oppgavene som ligger foran. Gud velsigne dere. I onsdags var jeg med om et jubileum. Det var 30 år siden Frikyrkliga forskningsrådet öppnades. Jeg var med når det skjedde 1984. Det samtliga samfundsledare på den tiden bjöds in till en samling, Frikyrkorådets forskningsråd, alltså FRIFO förkortat. Och det fanns en hel rad forskare. Vi var några stycken ifrån Frälsningsarmén som deltog där. Det var på Teologiska högskolan i Bromma. Jag ställde en fråga till en av lärarna på högskolan angående forskning. Det var nämligen så här att vi hade pratat om Johan Lundins bok, och jag ställde frågan om man känner till den och så vidare. Och det visade sig att man har varit allesammans som var där känner till boken och läst den. Och jag frågade vidare, hur kan det komma sig att det finns möjligheter att få statsbidrag eller andra medel för att kunna arbeta med historien, för det har vi väldigt svårt för i Frälsningsarmén. Då svarade en av lärarna, för det första så vet jag, sa hon, att ansökan om bidrag till den bokens framställning och forskningen, den var mycket välskriven. Och sen är det en sak till, sa hon, att ämnet Frälsningsarmén är så fantastiskt mångfacetterat, så att det finns så många infallsvinklar att forska om rörelsen. Och frågan är, vad ska vi göra med vår historia? Vi har en fantastisk historia, och den borde vi ta tillvara och presentera för nya generationer som inte vet så mycket om historien, som tror att historiska berättelser, det är förlegat, det är mögligt gods som vi helst ska ta vara där det ligger. Vi skulle gärna vilja fräscha upp historien och låta det bli en bro till nya intressanta erövringar för nya generationer av frälsningssoldater.